Du vet att se, men hur fan filmar man? Man ska kolla in i ögat, annars ser man helt retarded ut. Det här råkar vara värt en pipa. Timon and Sam-won. Så vi har nyss stuckit från Kami Aram. Vi drar på hotellet och dricker öl istället. Palla koppa med, så jävla tråkigt. Bash. Take care, bye bye. Kebab house. Sannheten är att de blev dumpade. Alltså vi kan ju säga så här: gå koppa med Kami och Annette. Eller dricka öl. Ja, det blir nog ölen. Oh, big boss, how are you? Good. They are my man, huh? I don't know you. What's this? It's a tail. Yes. Good quality. Have you more time? Tomorrow bring me, I fix it for you at my tailor. Okay, Mr. Emi. Just for you, no problem. Now you will get a special room tour for you. Toilet. Very nice toilet. Justin Timberlake. Very nice bed. 1, 2, 3. Refrigerator, very hot. Mwah. Dilly. Kom igen då, vi går för dricka. Simon, kom. Jag är törstig. Kom, jag är törstig. Stäng av skiten. Jag vet inte se, men hur fan filmar man? Man ska kolla in i ögat, annars ser man helt retarded ut. Jag har inte tittat in en enda gång. Side, stabbing, waving, bossing.
Ja, men nu. Så er det slut, så det er nu.